Evolution rusar, Nibe-rapport faller och här i studion ska vi prata ädla drycker med börsens finest. Idag blir det alltså bärslunch snarare än börslunch. Varmt välkomna. –19 maj, glad börs igen efter att ha skakat av sig ränteoron. Tråkiga grejer, roligare med ädla drycker som sagt. Vi har inte så mycket, vi har bara vatten och kaffe. Men vi har 2 gäster. Martin Blomgren sitter där, John Skogman heter du. Ja, tack, kul att få komma hit. Eller hur? John har ändå övervägt att grogga på lite cola blandat med kaffe, så jag tycker att det piggar upp en. Ja, men det piggar upp. Precis som Evos återköp på 22 miljarder. Det var väl ändå en koffeinkick för den aktien. Ja, men det har väl man väntat på länge och nu kan de ju återköpa väldigt, väldigt mycket aktier under en lång period. Man såg ju, om man gör någon typ av baklängesräkning så kan man säga att de kan köpa över 100 000 aktier nu varje dag i ett år. Det kommer ju bli liksom kursbränsle. Det är omöjligt att det inte blir det. Glasögon, baklängesräkning. Det är en otrolig leverans. Hur ska du kontra det här, Blomgren? Nej, men frågan varför de väntar så länge är fortfarande obesvarad, så det är man ju lite nyfiken på. Men det är klart att det är jättepositivt för aktien att det kommer in en köpare som ligger och tuggar i sig, speciellt då som är en aktie som har varit ganska blankad, 5,5% tror jag. Så att de får väl också kanske backa och köpa tillbaka nu, så att det bidrar säkert till dagens uppgång. På konspirationsteoretikernas förening, där jag är hedersmedlem, har vi spekulerat i att någon slags rättsprocess eller oron för en jättestämning från en myndighet har legat som en broms. Och det kanske är positivt det också, att man väljer att köpa tillbaka nu. Ja, men den här typen av bolag, det är alltid mycket rykten kring dem. Det är bara att titta på Betsson och andra. Det är stora svängningar i spelbolagssektorn. Hacksaw och likadant. Det är otrolig skillnad från botten till toppen på Evolution, och bara senaste månaden har den gått väldigt, väldigt bra. Ja, det tar ju bort risken både för det du nämner och om det skulle vara ett förvärv som man inte vill säga. Så att det plockar ändå bort en del osäkerhet, även om man inte vet varför det. Gör att det här är roligare än Hacksaw nu att äga. Du hittar 1 miljon på gatan, du måste köpa Evo eller Hacksaw. Konstig premiss. Ja, men då gillar jag Evolution bättre och skulle köpa dem. Men jag tror förmodligen att båda är ganska bra affärer. Nibe också rapporterat idag. Ja. Linjeförväntningarna sjunker på börsen. Du har härjat runt lite där på morgonen. Ja, men det är klart. Jag som alla andra traders har ju härjat och tradat i Nibe. Jag tyckte liksom ändå att nedgången här som den hade på morgonen när man kunde köpa den kring 41 men det var värt att testa att köpa just med tanke på all den här omvärldsoron. Aktien gick upp till 43, då sålde jag och idag blev det en bra affär i Nibe. Det är en väldigt volatil aktie på rapportdagar, så att idag hade jag rätt. Nu har den fallit tillbaka igen till 42. Men långsiktigt Nibe fortfarande P långt över 30, nettoskuld på 18 miljarder. De pratar om att göra nya förvärv. Det är ju fortfarande ett ganska skuldsatt bolag, så att den är inte värd mindre än så här. Kanske den har gått väldigt bra i och med oljeoron, men den är inte värd så mycket mer heller, skulle jag säga. Det här är ingen 50 kronors aktie nu, utan den är typ fair value nu. Ja, men den är ju... Den här Stoves som är den stora negativa överraskningen står ju bara för 9%, så att det som var negativt är ju en liten del, så jag tycker att sammantaget så var den lite positiv tonen från Erik och att andra halvåret ska bli bättre, att de tittar på förvärv, så att lite kan man inte säga att, men värderingen är ju för hög för att man ska bli riktigt intresserad. Att det dåliga Stoves inte heller var bolagets fel? Var det inte lite? Nej, det var ju tullar precis. De tillverkar i Kanada och flyttar och säljer till USA då. Men ändå, de har ju ett marginalguidningsintervall som de har hållit fast vid tidigare, som de sänker ganska kraftigt nu på den delen. Så att det är ändå en liksom konkret effekt av det. Vi intervjuade Erik i morse i vårt program. Där var han väl inte superoffensiv när det gäller framåtblickande. Så här lyder hans ordval. Vårt ordval är väl sådant i rapporten att den inte andas direkt något negativt. Sen vet vi ju inte vad som händer, men jag tycker väl ändå att vi i rapporten då med den resultatindikation som vi ändå ger både på Climate Solution och på Element, det får väl vara signifikativt för vår inställning till hur framtiden kommer att se ut, åtminstone det här året. Försiktigt positiv. Vill man läsa mer om Nibe rekommenderar jag Finansmagasinet, som än en gång dedikerar framsida och väldigt många sidor åt just denna värmepump-succé. Någon avslutande reflektion? Ja, jag tror inte att så många kommer att byta sida. I den här tidningen har vi också lite argument för och mot aktien, och efter den här rapporten tror jag argumenten för båda sidorna står ganska fast. Det är inte så många som kommer att byta läge av det här, tror jag.
Intrum däremot har man bytt läger idag. Aktien är upp tvåsiffrigt efter en rek från UBS. Vi gjorde en liten movers and shakers bild på rapporter och rapportbolag och andra roliga tilldragelser. Evolution har vi nämnt, Nibe lika så. Tänkte Lagercrantz, Martin, kort reflektion där. Stark rapport. Stark rapport, organisk tillväxt 6%, marginalen upp till 19%. Jag tittar tillbaka lite, de har gjort en otrolig resa som många av de andra serieförvärvarna. Både på tillväxten, det vet man ju, det är därför de förvärvar mycket. Men även på marginalerna då, och har ökat andelen egna produkter upp till, jag tror de ligger nästan kring 80% nu, vilket lyfter marginalen. Under Jörgen Wigh som har varit vd så länge jag kan minnas i det här bolaget. Så att, en imponerande långsiktig resa och en stark rapport idag. Men om det blir någon typ av så här Hall of Fame för börsen, då kommer man ju hänga upp Jörgen Wighs tröja där. Och, ja, lite underrated, eller? Han är inte lika... Han är ju börsens bästa vd och ju förmodligen tillfört mest aktieägarvärde av alla vd:ar på börsen. Riktig legend och han förtjänar all cred han kan få. Sen har han ju lite flyt att han har ju fått med sig värderingen. Det här är ju ett P40-bolag i princip och hade många andra bolag fått den värderingen så klart. Det hade ju sett ut som vd hade gjort ett jättebra jobb, men det finns ju en anledning till att det är P40 med. Ja, men så är det, men då tror jag man måste också ta med det här att den resan de har gjort med att öka andelen egna produkter, så att det är inte bara att de förvärvat Vilsex, det är inget storskogen-case på det sättet. Men det är klart, har man ett P-tal när man är 40, då måste man komma med bra rapporter, annars så straffas man rätt så hårt. Börsens bästa vd, det är stora ord från dig, Jan Skogman. Vi har också Hansa som rör sig tvåsiffrigt idag. Hur förhåller sig källaren till Hansa Biopharma? Ja, det känns som varje gång jag är här så händer det något i Hansa och det är ju en traderfavorit. Det är ju också, om Jörgen Wigh och är i börsens Hall of Fame, så René Lukander är väl typ också där. Hon var ju vd på Caliditas, de blev utköpta i börsen och nu är hon vd här på Hansa och hon syr ju ihop lite deals. Nu har man sålt Europarättigheterna för 1,2 miljarder. Det tar ju bort all nyemissionsrisk i det här bolaget och man har fortfarande kvar de amerikanska rättigheterna och de amerikanska rättigheterna brukar alltid vara mycket mer värt än den europeiska för att amerikanerna betalar mycket mer för sina läkemedel. Lite tar man ju bort uppsidan när man licensierar ut det här då till ett annat bolag. Då, så att man får inte liksom hela uppsidan om det skulle bli en succé. Men spännande case fortfarande det här och hon gör ett fantastiskt jobb inom liksom en annars otroligt tuff sektor. Jag är lite nyfiken på Docksta, det står så på din tröja. Det är ett ortsnamn eller ett märke? Ja, det borde du känna till. Du är ju som allmän bildad, men det är ju en ort i Västernorrland som jag passerade här i dagarna när jag var i Umeå och firade min födelsedag. Grattis Norrland till finbesöket. På börsen så går Dox, ett annat Dox, fonetiskt näraliggande Dr. Martens, är en av vinnarna på Londonbörsen efter sin rapport kostnadskontroll och färre reor är bidragsgivande orsaker där. Räntemarknaden fortsätter mullra. Finns hela tiden ett litet marknadsspöke där just nu. Amerikanska 10-åringar har kommit ner lite men ligger på relativt skräckinjagande 4,6%. Och så har vi Storytel, va? Också lite S-bolag att snacka om. Ja, verkligen. Storytel förvärvar belgiska förlaget Overamstel för ett okänt belopp, omsatte 17 miljoner euro i fjol och Storytel-aktien stiger 3% på den här nyheten. Och sen har statsminister Ulf Kristersson och försvarsminister Pål Jonsson meddelat att Sverige dissar Saabs Visbykorvetter för att istället köpa franska fregatter. Saab liksom Rheinmetall går dock starkt idag på börsen efter en analys från City. Och ja, Saab går starkt. John, det är inte bra för dig. Nej, men jag bettar ju på nedgång där, men den har ju gått väldigt svagt under en relativt lång period nu och är väl knappt upp på året. Men ja, det är klart att den kommer studsa tillbaka och det är ju en väldigt volatil aktie. Det är många intressenter här som både upp- och nedsidan plus att blir det fred, är det inte fred och så vidare. Jag tror affärerna, det är nästan liksom en sekundär grej jämfört med sentimentet hur Saab-aktien handlas. Alltså för P-talet är så högt att det spelar ingen roll om de får sälja några fregatter eller inte och så vidare, utan det är mer vad sentimentet. Och som du säger, det är förmodligen en del kortintressen här också, så att en analys som är lite positiv då kan få fart på den här aktien. Men sektorn har haft tufft. Rheinmetall, som du sa, var upp
idag. Har också haft ett tufft år. Så ja, jag tycker fortfarande att den är övervärderad här, men betydligt mindre än den var på 700 kronors nivån. Precis, den har kommit ner från 700 till 516 nu. Fortsätter du blanka den i det här läget? När man är blankare eller håller på att blanka aktier, det gäller ju att vara väldigt aktiv. Det är för att den rör sig så fort att kan man ta hem en vinst så kan det vara värt att ta hem en och öka lite när den går upp och så vidare. Så att det är ju någon typ av rörelse hela tiden som man är med, utan det är inte. Och är man trader har man en sån liten position, i och för sig likviditeten så bra i Saab så att alla kan nästan göra vad de vill där. Men det är ju väldigt lätt för mig att öppna och stänga kortpositioner hela tiden. Synd att SAS inte börsnoterat längre. Blankningscase. Ja, det var ett av de bästa blankningscasen. Någon Saab-reflektion? Nej, men det blir ju ett lite derivat på geopolitiken. Om det chansen för fred ökar så tappar den kanske. Sådär. Och det handlar ju mer om hur man positionerar sig som trader kanske än det långsiktiga spelet. För de har ju en stark orderbok och de kommer ju ha, alltså, det kommer ju rustas upp ganska länge oavsett vad som händer. Men aktiens utveckling är ju en annan femma. När kommer ditt Saab-ödesdatum, John? Ja, vad är det inför efter Q2 där får vi veta om jag får sluta med börsen på 555 kronor. 555. Bolag som gillar att börja på, man ska äga bolag som börjar på A, det vet ju alla. Alfa, Atlas. Bolag som börjar på S däremot, Sivers, Silex och Saab är Python. Kan vi slå fast det? Python är väl inte, det är liksom kanske tvärtom att det är de bolagen man ska äga, för de har ju gått fruktansvärt bra på börsen. Men jag tycker alla de tre bolagen är väldigt övervärderade och det är ju att det är blivit de mest handlade aktierna på hela börsen. Sivers är väl, det är något tecken på att småspararna verkligen är tillbaka, kombinerat med att amerikanerna har visat att Sverige är någon typ av global börs med. Och det är Twitterbråk varje dag i Sivers. Anders Storm härjar på i Discorden, alltså tidigare vdn på och X också, ja. ska jag tillägga. Så att det händer mycket där och det är väldigt, väldigt tradingvänlig aktie. Jag tycker att den är alltså groteskt övervärderad och skulle blanka alla dagar i veckan. Absolut. Går det? Är det lätt? Ja. Bra. Pratar vi Sivers eller Silex nu? Sivers. Ja, alltså det kostar ju mycket att låna. Sivers. Men jag säger att det är kring 30% i lånekostnad. Sivers eller Silex, någon reflektion? Men Silex tittar jag på innan noteringen och kom som alla andra fram till att det är ändå ett rimligt värderat pris för ett väldigt fint bolag som har en superstark position i en nisch som är stekhet, hög marginal, en vd som har varit med och grundat det. Så att alla stjärnor styr rätt för att det skulle bli en bra notering. Jag tänkte väl att 25-50% upp någonstans kommer den hamna. Den öppnar ju dubbelt upp och sen fortsatte den. Så att tåget gick ju redan första dagen där tycker jag. Sen så är det klart de som redan en 2 dagar till kunde åka med ett tag, men den är för högt värderad i mina ögon. Ja, men som du säger, det här är ett jättefint bolag och som har fått en överdriven hype. Det var uppe på 350 kronor. Men det är ju inget check-in som under några dagar också gick fantastiskt för att sen nu var värt ingenting. Det här är ett fint bolag och det är omöjligt att veta exakt vad det är värt i den här semiconductor-håsen vi har just nu. Nej. Men det är inte värt 350 i alla fall. Ingenting är väl finare än rara Episurf som var ett misslyckat medtechbolag, tror jag, fram tills dess att det blev ett hett fastighetsbolag med Ilja Batljan förstås som katalysator och drivkraft. Vad är det som händer? Man ska sadla om till fastighetsbolag, men nu är den upp 20-30% om dagen. Det har gått 600% sedan årsskiftet. Vad händer här? Ja, men det här att bli ett fastighetsbolag, det trodde man ju var helt ute. Det var ju liksom någon 2021-grej, låg räntemiljö. Men Ilja är ju en trollkarl och nu har han tagit över Episurf här. Och som du sa, det var ju ett gammalt knäimplantatbolag som aldrig lyfte utan var en ny emissionsmaskin. Kom från Serendipitech, har jag för mig, på gamla goda. Men nu är ju det här ett annat men enormt håsbolag bland småspararna. Men det här är det mest övervärderade bolaget på hela börsen nu. Jag är kort, men aktien handlas ju i 27-8 öre. Jag vet inte, det rör sig så enormt mycket. Den är upp 30% idag. Det kommer komma ut miljoner och åter miljoner aktier på 5 öre här eftersom de har ju köpt olika fastighetsbestånd med egna aktier för väldigt låga aktiekurser. Och när de kommer ut
är man ju tvingad att sälja i princip när aktierna är här uppe och det kommer sätta press på aktien. Så att det är fullständigt vansinne att köpa Episurf på de här nivåerna. Ja, de har gått från ledbrosk till fastighetsbestånd. Någon tanke kring Nej, men alltså, inte just kring det här, men man ser ganska många exempel efter IT-bubblan smällde där förlustavdrag i konsultbolag och andra IT-bolag används för fastighetsbolag som köpt upp det för att kunna utnyttja skatteförlusterna till skatteavdrag. Jag vet inte om det är så i det här fallet, men det här är nog mer någon typ av trollkonst av Ilja för att flytta runt olika innehav och så vidare. Kan du inte släppa att det fortfarande är en fas där man ska springa in mot bubblan och inte ifrån den? Det här känns ganska färskt. Vad säger du om den ragaranalysen? Ja, men det är lite skillnad skulle jag säga på de här bolagen, typ Sivers, Silex och så vidare, som har någon typ av drömpotential. Episurf, det här är fastigheter. Det finns ingen dröm med samhällsfastigheter i Borlänge eller Falun. Bygga om det, inget fel på Borlänge Falun. Nej, det finns ingen dröm där, därför är det en helt annan garanti att den kommer falla närmsta tiden. Och det är konvertibelt, alltså det är så rörigt upplägg att jag tror ingen kan ens förstå det, förutom att jag förstår att övervärderat. Ja, men jag håller med. Silex kan ju mycket väl växa in i sin värdering. Det är bara att det kommer att ta så lång tid, så att köper du nu så får du förmodligen en ganska trött avkastning jämfört med vad man visste att man kunde få någon typ av notering. Så det är ett helt annat case även om det rör sig i båda. Och på Sivers kan man väl åtminstone hoppas på någon slags amerikanskt bud om man vill vara optimistisk. Vi rör oss från Falun och Borlänge. Visste ni förresten att Falun oftast kallas för Stora Kopparberg på grund av gruvan där, och nu ska vi till lilla eller vanliga Kopparberg där bryggeriet ligger kort. Ja, jag vet, det var en av mina. Jag ska upp och tröjan med bästa övergången. Kopparbergs har kommit med rapport. Vi älskar produkterna, men ska vi älska det vi läste i kvartalsbokslut? Om vi ska älska. Ja, men jag tyckte den var helt okej. Den är stabil på omsättning och rörelseresultat. Och sen så har får de en valutaboost den här gången. Ibland får de en valutasmäll. Så att på sista raden så är det väldigt bra ut. Men de pratar om lite krigseffekter, att Cypern och Grekland, att man är lite återhållsamma där, högre fraktkostnader och att de tar en del av den kostnaden själv istället för att höja priserna. Så att jag tycker det är väl inte lite förvånande att den gick upp på det här faktiskt. Och den har gått ändå okej innan, får man säga. Litet kvartal med Q1. Jag var ju på Cypern på höstlovet och då var det 40% mindre britter där då, för att de hade ju skickat en drönare på den brittiska basen i Limassol som är en stor ort på Cypern, och det hade skrämt britterna. Så jag tror definitivt att det inte är liksom BS att det har påverkat, utan det är på riktigt. Men dricker inte britterna lika mycket cider om de stannar hemma? Det gör de kanske inte. Tror att man dricker mer när det är varmt. Det är därför de hoppas på en varm sommar nu. Men så har vi ju VM här nu. Och exakt. Hela sektorn kommer ju gynnas av fotbolls-VM. Det är ju längre än någonsin, fler länder än någonsin, större än någonsin, fler tittare. Så att det kommer ju bli en jätte... Samtidigt är alla matcher på nätterna. Så frågan är hur sugen man är på att dricka en Kopparberg. Man har ju Budweiser, så sitter du så. 27 dagar kvar tills man kan beställa en stor stark klockan 06 på morgonen. På nätterna var det mest Sofie. Vi ska titta på med Peter Bronsman apropå utsikterna. Sverige med hjärta och England med hjärnan. Så att det skulle betyda oerhört mycket för oss om England går långt i fotbolls-VM med den marknadsandelen vi har på den brittiska marknaden. Det betyder faktiskt mycket mer än jag kan tänka mig en stor allmänhet, utan det betyder jättemycket fotbolls-VM och allt runt omkring. Och så jag säger bara heja Sverige och heja England. Heja England, för då dricker britterna mer blaskig cider. Ja, det har du. Ja, men det är mer än man kan tro. Garanterat är det så, men bryggerinäringen har det ju tufft nu, och börsen har ju varit någon typ av liksom avdumpningsplats på jättedåliga bryggeribolag och olika fantasidrömmar. Typ Mackmyra gick i konkurs. Det är inte jätteofta börsbolag går i konkurs. Mina gamla hemtrakter i Gävle. Ja, sen har vi ju Härnö Gin som tuffar på i någon typ av nedförsbacke. Men hade ett bra gin och sen fick de för sig att bygga ett jättestort hotell i Härnösand som liksom har blivit ingen hit, i alla fall om man tittar på aktiekursen. Så har vi ju High Coast som inte heller, någon whiskybolag som inte heller har blivit någon succé. Du kan inte säga Härnösand på svenska och sen Höga Kusten på engelska utan att ta in den gamla uråldriga vitsen, vad heter Härnösand på engelska? Here's Nistak. Tack så mycket. Kan man säga. Och sen finns det ju andra. Umida, kommer ni ihåg Sefor? Alltså det är gamla Sefor, det här vinglas. Man hade engångsvinglas och
Sen har vi ju Arctic Blue som är från Finland. Vi har Anora som har Koskenkorva. Anora är ju ett riktigt bolag. Ja, men det går inte bra på börsen heller. Det är så här, det har gått riktigt, riktigt dåligt för väldigt många Men bryggerier. nu är du mycket inne på vin och sprit. Bryggerierna med öl är ju lite annorlunda. De har inte heller gått bra, men det är ju lite annat. Där är ju värderingar börjar de bli lite intressanta nu tycker jag. Vi har också med oss, Martin, din sammanställning här. Ja, precis. Det här är några av de globala Evidensbaserat. jättarna och några av de lokala då. Och det man kan säga är att ju större desto bättre marginal. Det är ett numbers game. Om man får skala så tjänar man mer pengar. Jag tycker bland de här att Royal Unibrew, danska bolaget, är kanske det som är mest intressant att titta på just nu. De tappade ett stort licensavtal med Pepsi som kommer att gå ut 2029. Slaktades på det, va? Aktien slaktas på börsen. Samtidigt har de några år på sig nu att kanske då fylla upp det med något annat eller att fylla på med egna varumärken. Och de menar ju själva att 2030 ska de vara typ tillbaka på EBIT-nivå från det de tappar. Så skulle de lyckas fylla upp det här och de har ett P-tal på 12 så ser det ju urbilligt ut. Men det är en risk och det kommer ju vara något som hänger över dem en period. Vad tänker du om det här då? Det är en bransch full av lycksökare och entreprenörer. Många små kraschar, men de stora kanske går bättre. Ja, Inbev hade väl gått bäst där mycket kanske på grund av dollarn med. Men Och Peter, två ganska bra rapporter både från Inbev och Carlsberg. Så att Inbev sa cheers to beer. det Samma får med pinna sina till lite för- för VM också. Att Men de dra fyller ut på. trenden har ju Inbev varit en jättedålig investering. Men just det man inte vill med de här typ Royal Unibrew-caset, det är ju att de inte... Alltså drömmen är att de får Coca-Cola istället, Ja. vilket är en dröm. Men om de inte får det, då kan det ju bli den här klassiska Macmyra-grejen som de konstant pratar om, att man har underabsorption. Kan jag säga det? Jag vill säga det. Ja. Men så här, att det blir väldigt, väldigt... Ja. Du har ett bryggeri som inte går för fullt och så Nej. blir det så Nej, blir de det väldigt hårt på marginalen. måste fylla upp det antingen med egna produkter eller att de får in någon annan för att inte marginalen ska ta ännu mer smäll. Men jag tror det stod för 13% av deras volymer, så att det är inte så att halva bolaget föll bort. Däremot följer en fjärdedel av börsvärdet bort. Så att här tycker jag det finns lite spännande potential om de lyckas knipa det. Kan inte ni två boomers diskutera de här riven som Ellen plockade ut från internet? Unga dricker för lite på olika språk. För lite tror jag inte det stod, men De dricker mindre i alla fall. Det var min värdering där. Är det ett strukturellt hot? En med kort mening. ja, det är ett strukturellt hot mot bryggeribolagen och det är därför de växlar upp på det de kallar för softdrinks. Carlsberg köpte de här Britvic för något år sedan och många av dem har ungefär hälften eller ibland mer av försäljningen som inte går mot alkoholfri öl och läsk och softdrinks. Så att de adresserar problemet. Vill du säga något, Skogman, eller är det för Nej, men det är smärtsamt? fakta. Jag tyckte Martin sa det bra där. Jag behöver inte lägga till något. Egentligen ska vi ta pausen, men vi har en graf kvar som Martin har förberett så fint. Den för oss tillbaka till samtalets början och Kopparberg. Och på något sätt är det problemet att marginalerna svänger som de vill i det här bolaget. Han jobbar på bra med att få upp försäljningen, får vi ändå säga. Men han struntar fullständigt i marginalerna. Ja, det går ju lite sidledes får man väl ändå säga, både på tillväxten senaste tiden här och marginalen. Lite trött också. Så att ofta när man tittar på Kopparberg så landar man att det finns två saker som talar för aktierna och det är väl att de skulle bli någon bli uppköpta, kanske av Budweiser eller Inbev då, som är ägaren av Budweiser, och att de har en direktavkastning som är ganska fin. Delar ut 7,50 per aktie, vilket är ungefär 6%. Så att man kan ligga kvar och ta utdelning och hoppas på ett bud, men man skulle vilja se lite mer tillväxt med tanke på att det ändå är en nischspelare för att man skulle vilja värdera upp dem, tycker jag. Du har ägt Kopparbergs förut, va? Ja, men jag har dem i evighetsportföljen just för det du sa, att det är väldigt fin direktavkastning och även om det svänger upp och ner så lyckas han ändå täcka utdelningen och kunna betala ut den varje år. Och ja, det uppköpet, det var ju liksom snack även när aktien stod i 200 och det hände inte då. Nu har det stått i 100 nästan och det hände inte då heller. Utan man får nog vänja sig vid att Peter Bronsand, för det här är ju hans livsbygge, att han ändå vill ratta det här ett tag till och ja, då får man vara nöjd med utdelningen. Och de har ju det här stora distributionsavtalet med Budweiser i England då, som tar ut deras sidor på pubbarna. Så att det är därför det är naturligt tagare av det. Men som du säger, jag tror att han vill köra det här så länge han lever kanske. Har ändå gått rätt så hyggligt de sista 3-4 månaderna, den här aktien. Stort tack för att ni kom. Drick med omdöme, ungdomar där ute. Vi säger inte mer än så, utan vi är tillbaka igen imorgon. Samma tid, samma kanal. Det här var
produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.